och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Förlåt för att jag skrek i början. Men det gör ingenting. Jag är ganska taggad på den här videon, så att jag tycker att vi kör igång. Och först ska jag liksom självklart berätta vad jag ska göra. Idag är jag med en ny video. Nej. Och i denna videon så ska jag ha en haul. Jag säger haul, man säger på olika sätt. Jag vet inte hur man säger det egentligen. Jag kanske säger rätt, jag kanske säger fel. Jag vet inte. Och då har jag liksom varit i helgen har jag shoppat. Inte shoppat kläder, utan shoppat lite mer så här. Inte jättenödvändiga saker, utan ganska nödvändiga som man använder. Det är liksom saker som man använder. Och det pratar självklart om Dollar Store. Billigt, bra, älskar deras påsar. För det står, jag är nedbrytbar. Förlåt! Jag tappar tålamodet så enkelt. Men, ja. Jag är på ganska bra humör, ganska dåligt. Så här, skiftning. Ja, så jag ska ha en hall. Jag ska ha en hall med Dollar Store. För i helgen så var jag med mamma, pappa och Bonnie uppe i Sandviken. Det finns vid Storsjön. Ligger det där? Varför måste jag kommentera det? Jo, vi fiskade i Storsjön faktiskt. Och jag fångade en asstor gös nu. Ass nice. Och vi släppte självklart i den igen. Ja, och jag vill även påminna att den här videon är inget samarbete. Men nog om det. Ja, det var väldigt mysigt. Det regnade mycket, åskade, brixade, gjorde det. Men när det var uppehåll så gör jag alltid smarta saker. När det var uppehåll så fiskade vi, jag badade och vi åkte till Dollar Store. Och jag älskar deras påsar. Jag älskar dem ännu mer nu eftersom jag är nedbrytbar, så jag säger den här. Eftersom plastpåsar, det här är en plastpåse. Men såna tar, alltså de vanliga tar lite längre tid att bryta ner, eller väldigt lång tid att bryta ner. Och den här är ett annat material. Det tar ju självklart lång tid att bryta ner den här också, men den är bättre. Och nu menar jag inte att man ska slänga den i naturen. Så att jag hoppas att ni återanvänder era påsar, eller ja då, återanvänder det bäst. Annars slänger de i soptunnan om ni inte ska ha dem. Inte slänga dem i naturen, för naturen är ingen soptunna. Ja, Dollar Store. Vi kan liksom... Någon pratar att vi börjar nu. Då kan man säga så här. Dollar Store är inte jättenödvändiga saker. Men de är nödvändiga. Och man använder dem kanske dagligen. Hygienartiklar kan det vara. Det kan vara allt från smink till godis. Till möbler. Till pennor. Till, alltså, det är ganska nödvändigt. Alltså, det är saker. Det är billigt. Det är bra. Det är nödvändigt. I like it. Och jag älskar dem mer på grund av påsarna. Men nog med det nu, nu ska jag sluta babbla. Jag älskar babbla för det är kul. Vi börjar med första saken jag köpte. Och det var då kexchoklad. Och såna här är kexchoklad. Såna här små i påsen. Alltså jag ska inte ens tala. Det är det godaste som finns. Det är det godaste som finns. Förstår ni vad jag säger nu? Alltså, hjärta kexchoklad. Och de här kostade... 2 för 20, så jag tror att den här kostade 10 spänn. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg riktigt. Jag tog inget kvitto tyvärr, så jag tänkte se vad allting kostade. Men vissa saker står på förpackningarna. Eller det mesta står liksom på förpackningarna. Jag vet vad allting kostar förutom den här. Eller nästan allting. Skit i! Nu fortsätter jag med videon. Och sen så köpte jag... sån här. Jag köpte likadana, 2 såna, för det var 2 för 30, eller 1 för 20 kronor. Då tänkte jag såhär, det är på priset, jag köper 2. För att jag misslyckas väldigt mycket med de här. Så att jag köpte 2, det är bra att ha. Eyelashes, om ingen förstår det. Lim ingår inte, tyvärr. Och nu ser ni att den här saknar den här, men det var för att den här låg... jag gick in med pappa en gång och sen med mamma, för att de köper så olika saker. Så att jag tänkte bara, jag kan köpa det här så länge jag är med pappa. Så köper jag med den och mamma. För att en behövde vakta Bonnie, och då vaktade mamma Bonnie. Så jag gick in med pappa först, då köpte jag inte de här. Sen när jag gick in med mamma, så köpte jag den här.
Och hon köpte även diskmedel och det läckte in. Så jag fick riva av den här så att det inte skulle läcka in i överfransarna. Men jag tror ändå att det gjorde det faktiskt, tyvärr. Men det gör ingenting. Två stycken. 12,30. Kostade 30 spänn. Båda två. Nej, den här tar vi sen. Den är lite mer så intressantare. Pennor. Det här är typ skolpennor. Alltså ni vet hur skolpennor ser ut för alla er som går i skolan liksom. Jag tror att alla här går i skolan. Ja, det borde, alla borde gå i skolan. Alltså då menar jag inte att ni måste gå. Alltså, det är lite svårt att förklara. Men om någon har gått ut gymnasiet som jag inte tror att någon gör som tittar på mig. Men jag har ingen aning. Men om ni går i skolan så vet ni hur skolpennor ser ut. Och om ni har gått i skolan vet ni också hur skolpennor ser ut. Och det här är typ skolpennor. Det är sån här guldgrej och så här röda sudd helt enkelt där uppe på. Och de är ganska långa, de är ovanligt långa. Så här våra skolpennor brukar vara hit för att vi hade inte så många pennor på förskola. Men de här verkade nice. De kostade 10 kronor allihopa och det är 10 stycken i så det är liksom en för en krona. Och tyvärr fanns, jag ville inte ha 10 stycken men det fanns bara 10 pack. Annars fick man liksom köpa 100 pack. Förstår ni? 100 pack och det kostar 50 spänn. Alltså det är helt otroligt. 10 och det kostar, alltså 10 stycken pennor för 10 kronor. Alltså det är helt amazing. Lovely. Så nu kommer jag inte behöva köpa pennor på ett tag i alla fall. Jag köpte... En är i aloe vera och jag vill ha två i aloe vera. För att egentligen tog jag två sådana och två sådana. Men han bad nej, du måste köpa 6 stycken eller 3. Så jag bara kan ta bort den då. Och då tog han bort den här. Så nu har jag två sådana här och jag ville bara ha en sån här. Men nog om det nu. Det kostade 3 för 10. Så att alla de här tre kostade 10 spänn. Och det här är liksom... Med aloe vera, praktisk och skonsam rengöring av till exempel händer och ansikte. Alltså ansikte, jag brukar använda det för att tvätta bort mitt smink. Och nu har jag väldigt många så jag kommer inte behöva åka till Bellingby, Dollar Shore eller någonting på väldigt länge liksom. Så det är nice. Och sen så köpte jag ballonger. Och nu kanske ni undrar varför fan köpte jag ballonger, det är så fyra år eller? Jag vet inte men alltså, ja. Och de kostar 10 kronor, det är säkert, ja det är 20 stycken i. Och de färgglada, det här var de minsta jag hittade. För er som kanske vet, som har kollat på min kanal tidigare, så har jag en video för ett år sedan ungefär där jag och Ebba hoppar i vattenballongen. Och de är mycket mindre, mycket tunnare och mycket bättre. De är inte lika ont som de här stora. Men jag gillar att ha vattenballonger. Och jag köpte dem liksom för att ifall någon följer år så blir det liksom bra. Det är väl alla har fyllt år förutom jag i min familj. Så sen så de här kan använda smid. Eller någonting annat jag väljer. Men ballonger i alla fall. 10 kronor för 20 stycken. Väldigt, väldigt, väldigt bra pris. Okej, nu kan vi gå till den här. Jag köpte lite smink. Jag köpte både en mascara som jag haft tidigare. Och den är väldigt, alltså den är ganska bra. Den är helt okej för att bara liksom dollar står. Mycket kostar den här? 20. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Sen köpte jag den här. Så jag tror den kostar 40 eller 50. Och det var väldigt fina. Väldigt fina färger. Den är väldigt liten och den är bra. Den har en liten spegel. Jag vet inte hur... Alltså hur... färgen är om man behöver liksom göra så här för att det ska bli färg. Eller om man bara... Wow, den här är verkligen pigmenterad. Men det var väldigt fina. 1, 2, 3, 4, 5 normala och 1, 2, 3, 4 stycken glansiga. Alltså, jag vet inte om ni ser de glansiga eller inte, men den är väldigt fin. Så här kanske nu, kanske ni ser en i alla fall. Den där i mitten, den är lite så här, skimrig, lite glansig. Glansig, glittrig säger man ju. Fan, konstigt. Och så köpte jag den här, lilla... Nej, fel håll. Där är borsten som de visar på. Det finns även sån i orange, men jag menar om det skiljer någonting åt. Men, ja. Och sen köpte jag även en deodorant. Jag vet inte hur bra eller hur länge den håller. Det står tyvärr inte, men jag tyckte att den luktade gott. Det är sån här rullargrej. Och det står det soft pink. Det står inte hur länge den håller. Men det är en deodorant. Men den är bra. Tror jag. Jag vet inte. Och sen kommer vi till det sista. Och det är då den här. Nail Art Set. Och
manikyrsvamp nail art. Och då kan vi börja med den här. På den här cirkeln så är det som olika mönster som man får välja på. Så att om jag vill ha färgen grön så kan jag lägga på grön på ett mönster. Och så tar jag den här skrapan som finns här så gör jag så här. Men färgen är fortfarande kvar men inte lika så här klump. Ja, det är lite svårt att förklara. Men om ni har sett det på Snapchat, Instagram eller någonting sånt så förstår ni vad jag menar. Sen den här lilla svampen som man liksom trycker åt och så kan man sätta på nageln. Det borde vara väldigt svårt men det skulle vara en kul grej att lära sig. Och den kostar bara 20 kronor. Så att alltså passa på liksom. Sen finns det manikyrsvampar. Och då är det liksom så här. Det här är svampen. Och den är lite så här hålig. Alltså jag vet inte hur man ska förklara. Men. Ja. Och den blir så här. Alltså det blir ingen mönster. Men det blir typ så här. Om du har en rosa nagel. Och så vill du ha blått där uppe. Så kan du trycka på den. Och då blir det jättecoolt. Alltså det blir jättesnyggt. Jag vet inte riktigt hur man ska förklara. Men jag hoppas att ni förstår. Det är liksom så här. Men om ni ser svamparna hur de ser ut. Men ja, de är de är väldigt bra. Och tyvärr tog jag inget kvitto till det här. Jag vet inte om jag sagt att jag inte tog det eller inte. Men jag tog inget kvitto. Så att ja. Men hoppas att ni tyckte den här lilla halen. Halen. Ja, ni förstår. Den här lilla visningen kan vi kalla det. Den här lilla visningen var lite rolig. Eller bara underhållande att titta på. Så fan har det super, super bra. Och vänta. Glöm inte att gilla. Men vi syns i nästa video. Så puss hej.